Charles, fixa dem. En knockad. Gött. Där är två eller tre timmar. Ja, du alla döda. Hur ser det ut med folk runt oss? Ser rätt lugnt ut. En person. Minst här. Ja, det är det. Ett team till? Ja. Okej. Okay. Jag har inte hittat någon vapen här någonstans, så jag kört. En är över dig, Skeeto. Vad har han för vapen? Pickadoll. Jag har något än, jag har två HP kvar. Jesus. Oh, jeez. Var det fler inne hos dig, Skeeto, sa du? Ja, va. Sett en. Du vet inte var han är, eller? En i lastbilen. Väl tajmat. Nu ska vi se. Nu ska vi bara ändra runt lite här, så. Lastbilen knockad. Gött. Han kan ju gå död i alla fall. Han gjort hela är hela lastbilen knockad, eller är personen i lastbilen? Hela lastbilen. Lastbilen. Okej, gött. Nu är det någon som sprängde. Och nu är det skottlossning. Någon skär pil. Ja, det är demon. Det är jag! Det här, pilskjutan! Jävlar, det var faktiskt nära på att träffa mig. Nice. Jag är bakom en. Jag har taggat en. Får jag vara med och leka? En är på taket på andra huset. Kimmen, du får ungefär vara med och leka här. Fan, säger jag sten på sidan om dig. Han är knockad med. Hopp, hopp. Nu kommer jag! Leken slut nu när jag kommer, eller? Nej, det ska vara en till här omkring. En till. Nu ska jag äckla folk med dubbelpump. Ni sa en och det var två! Jag ljög. Du ljög, ja. Det är ju intresserad av att... Jag ser om de är 60... 70 eller någonting. Var är de? Alltså... Vilka byggnader är de i närheten? Jag tittar på dem just nu. Okay. Här borta någonstans, eller? Nej, ni är lite ute och cyklar. De är här borta. Okej. Okay. Crap! Knockat den. Ja, men vilken konung du är. Dödat han också. Ja, men herregud, ta det lite lugnt, va? Jag fick en som hade laggat ut. Och det kommer ett till, Joss. Samma ställe. Ja. Good job, fam. Jag ser borta vid det här gråa skjulet, borta vid factories. Ja. Har någon sniper ammo? Säkert, men jag kan inte kolla nu. Åh, jag blev snipad! Get me up, fam! Nu är whip, fam. Wow! Charles, fixa dem. En knockad. Gött. Där är två eller tre timmar. Ja, alla döda. Det där andra medpacket. Vi kan se för att chilla. Jaja, det är lugnt. Det är därför jag blev knockad, bara för att jag ville chilla. Då gör jag det också snart. En knockad. Snyggt. Gött. Ja.
Coming! Wow! Det var lite folk, alltså. Ja, så jag... Folk längre bort här borta. Jag håller bara på att ta lite... Ja, jag healar med nu. Jag har minisign hos mig, men... De har jättelite HP. Jag tog 150 på typ alla där inne. Nice. De har uppe på att man har rört sig nu, någonstans. Ja. De har ingen... Det är fan en inne hos oss. Va? Han bara satt här. Fan vad gött. Han ville väl bara mysa. Tur han inte gjorde mer ifrån sig. De är ute och öppna nu. Okej. Okay. Han springer. Oh! 220, de sitter helt still där typ. Japp. Yep. De är vid den grå byggnaden också. En är träffad där nere. De blir skjuten på. De är borta vid bruna byggnaden. Okej. Okay. Vi är inte innanför cirkeln, bara så ni vet. Åh, oh, men den där var ju så nära. Vi springer nu när de fightar då. Spring när de fightar. Japp. Ni vet att jag behöver bara 12, komma topp 12, vi behöver inte vinna. Okay. Men det har vi klart redan. Nej då. Kobe! Ja. Good game. Alltså jag hade 13 kills, jag tror 10 var med Rocket Launcher. Jag fick bara 6. Jag fick 4 bara. Nice. Jag ska bara springa in och släcka ljusen och sånt. Kom, gör du det? Ha det!